Ja, det enda jag vill anmärka på här också egentligen, lite för högt i temperamentsbyte, fort och fel i vissa lägen, men det är mycket utmanande här. Börjar med hans hälsning, inga problem, han har bra samarbete, han har bra hantering, han har mycket bra lek, han har mycket bra gripande, han griper med hela munnen och han är bra dragkamp, alltihop det här är mycket bra. Han har förföljande mycket bra och han har första gången lite på gripande bitar. Aktiviteten, återigen en hund som uppmanar. Jag är lite sjuklig när det gäller det här, de här hundarna som gör det, för jag vet hur lätt de är att jobba med sen när man har det här att de säger uppmanar en att gå i kamp. Mycket bra. Det är inga hotbilder, han har bra nyfikenhet, bra leklöst och bra samarbete. Det är en hund som inte blir rädd. Han på dumpen visar inte speciellt mycket aggressivitet. Han har en bra nyfikenhet. Han har ingen rädsla här heller. Här har han ju kvartstående intresse att byta i den här overallen, va? Som har då att göra med kampbitar och grejer. Kommer vi till ljudet. Ingen rädsla. Bra nyfikenhet. Ingen kvartstående, varken rädsla eller intresse. Spökena. Här för första gången hör vi. Han ändrar tonläge. Han blir lite grövre och det blir lite allvar i spelet. Han har alltså obeteende. Han har mycket bra kontroll över spöckerna. Han är inte speciellt rädd. Han har mycket bra nyfikenhet. Han har mycket bra kontakt med figuranterna. Samma liknande, samma gripande. Inga problem med skapen. Jag gratulerar ägare för att det är mycket trevligt. Om du inte har någonstans att göra ovan så kan du sätta den här blåa bussen. Thank you.